Hej allihopa! Nu har jag filmat så många gånger och hoppas att det egentligen funkar. Om det funkar nu så är det här uppe på YouTube sen. Men jag hade för mycket plats så jag var tvungen att radera några spel. För jag har lite väl många spel på min telefon. Och sen, ja, jag spelar in på telefon om vissa inte visste det. Men det var någon som joinade mig förut. Det var och hon kastade snöboll på mig av någon anledning. Eller vänta, det där kan jag få vara kvar då med mig. Inte här. Och då liksom bara lämnade den direkt för den trodde att jag skulle ta ner mig yxan. Men hur skulle jag göra det? Det är liksom bra. Så jag gör crafting table, men jag har gjort det typ 3 miljoner gånger. Så, då har jag det. Sen har jag en furnace. Jag vet inte om det här går att lägga där. Nej, det borde göra det. Men, nej, usch! Den där borde jag lägga där. Den här kappet är så bra att använda. Den kan vi få mycket ved av. Och sen gör jag en fisk. Men jag är också väldigt bra på att hålla på med kommandoblock. Men ni kanske vill att jag ska göra en Fortnite-video. Så jag kanske borde gå och göra det istället. Ja, det gör jag. Så, men i samma video. Så nu kör vi Fortnite. Vänta lite då. Ni kan hoppa över det här. Så, ni kan hoppa över några sekunder. Om ni inte vill se det här så får ni jättegärna hoppa över. Om ni fortfarande tittar så det går inte att klippa för jag har en iPhone. Men nu loggar jag in i alla fall. Jag har inte köpt väldigt mycket. Och jag är inte så jättebra. Men jag är OG. För jag har i alla fall hela den här Spider-Man-saken. Jaha, nu kommer hon där uppe. Och jag har den här, det är väl OG. Och sen det här också. Den har jag, den OG. Och den här får jag för att jag har PlayStation Plus. Och sen har jag Sig, men han har jag inte många styles på för då är jag jättedålig. Eller ganska dålig. Sen har jag Moon Knight, Green Goblin och sen en massa Marvel skins. Jag gillar... förresten, jag har en kreativ värld. Det här kommer några komma ihåg från förra säsongen. Alltså det är jättemånga som har gjort det här YouTube-videor. Att Klombo är tillbaka och så. Men de vet när jag är fake för... Klombo är inte här, men det hade varit roligt om Klombo är tillbaka. Oj, nu laggade det. Så får jag springa in i min värld här. Den här är ganska rolig, för jag har byggt en city. En liten stad, ja, inte mycket. Men någonting som är ännu roligare nu, det är att jag kan visa er hur man får oändligt på sakerna. Då går det här, game... Så kollar du efter, du går ner tills du hittar här på sidan så kommer det då stå att det är en vit sak där. Då går jag tills jag hittar, eller så gick jag in på fel när du vinner igen. Kanske, jag går upp och kollar igen. För jag brukar missa saker. Och jag... Ja, jag har definitivt missat. Jag brukar bara göra så här.
Infinite ammo. Då går du till settings och där står det infinite ammo. Där vill ha på. Alltså on. Och sen här on. Och sen här on också. Men här vill du ha... Nu kan du välja hur länge din match ska vara. Du kan sätta time limit. Ingen eller en minut. 2 minuter, 3 minuter. Och så håller du på så här jättemycket. Och sen jag brukar sätta på ingen. För ja, då är det 3 timmar den ställer sig på. Och sen så går jag hit till kreativ. Så kan jag göra något jätteroligt. Nu laggar det här. Kolla, ser ni det här? Grapple glove och ripshaw launcher. Den här går faktiskt att använda. Och den har oändligt. Kolla. Kolla. Det här var så himla förra säsongen. Och så nice att få använda. Alltså jag känner mig som Spiderman när jag körde Miles Morales. Eller så kör de spelarna. Jag har Miles Morales men jag har också... Alltså i spel för jag har PlayStation 5. Och då är det ett annat spel som inte är Fortnite. Liksom då har jag så här Marvel Spiderman och sen har jag också Marvel Spiderman Miles Morales. Alltså Miles kan ju bli osynlig och hålla på. Medan Spiderman inte har någon av dem. Han kan bara svinga sig och klättra på väggar och slåss. Men medan Miles har en sjukt nice sak som inte Spiderman kunde från första början. Det här var faktiskt nice att använda att han behöver man inte uppgradera på samma sätt man gör det då. Men om ni... Jag kanske borde köra match. Ja, det borde jag göra. Men kolla här. Jag har ju kört jättemycket. Och sen kolla. Ripshaw launcher om ni inte har kört väldigt mycket. Kolla. Den här kan hugga saker. Det här också. Men nu vill jag inte köra den. För då förstör den hela stan här. Och nu står min gubbe himla konstigt. Som att han ska göra mina karaterattacker eller något. Hallå! Och sen om du släpper här sen. Kolla som hon där. Och den tar damage men vill att den här ska vara jättedödlig så skjuter bara 3 miljarder sådana. Och det här visste inte ens jag. Att om du går fram till en byggnad och gör så här så tar den damage. Det är coolt. Jag ska bara bygga en liten sån vägg här och se hur mycket damage den tar på den. Ja, ganska mycket faktiskt. Men sen sätter jag kanske... Ja, nu går... Nej, jag tror inte det. Nu går jag in och ska köra en solo. Eller köra solo. Vad är det här? Nej, det där vill jag inte titta på. Nu ska jag köra match här. Så ska vi köra... Var är solo? Här. Och jag har faktiskt klarat den där. Den här solo. Du, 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 du. Nu får jag hoppas att jag vinner också för jag har krona. Du, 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 du. Men om ni tycker att jag borde ladda upp mer får ni gärna skriva i kommentarerna. Jag ska bara byta till Prowler för jag älskar det. Så skriv gärna i kommentarerna och lämna en like och slå på ringklockan. Jag gillar den här Sloan som bara slår i tangentbordet med sina små fingrar och han bara är så förbannad. Och sen liksom bara, alltså det är så roligt att köra Fortnite för liksom, det, alltså man vill liksom inte sluta köra. Oj, förlåt. Och liksom, aha, nu är det en Ruby som attackerar mig då. Jag är bättre. Kom igen.
säga tack till bussdriver. Ja, det var jag. Jag kanske borde landa här. Ja, vad säger som att vi gör det? Men, nu hoppar jag då. Och så säger vi att hoppas att jag vinner nu. Men jag kan råka bli lite arg när jag förlorar. Eller det är väl vanligt att folk blir arga när man har förlorat en match. Är det vanligt? Jag vet inte. Gör Ninja så att han blir ganska arg när man förlorar? Nej, jag har inte kollat på jättemycket Ninja. Jaha, där är du, ja. Och du hade ju vapen, himlars fuskare. Hacker, det har jag av dig, då reportar jag dig. Att spåna med vapen. Vänta, ja, den har såna skott. Jag vill bara berätta att den här, DMR, eller ja, DMR, den kan skjuta över 1000 meter. Och nu är det någon här. Måste vi pröva det här? Ja, så bra. Ja, den kommer jag aldrig släppa. Fish. Jag är på ett Seikos team så jag slänger i. Jag kommer ha det i mitt inventory och inte äta dig. Jag vet inte vad jag ska göra. Wee. Jag tar nog lite bandit. En bandit bara. Vem är det som använder Rift to go? Sasibaka. Jag gjorde Sasibaka. Jag vet inte varför jag inte bygger. Oh! Vem var det där? Nej, det var inte Ninja. Jaha. Det där var inte roligt. Vem är som har Dark Waver? Tur att jag ändå blev mördad, men ska nog byta skin. Efter den här videon kommer jag byta namn till The Prowler. För jag älskar Prowler så himla mycket. Och jag hoppas att jag blir känd en dag. Där Waver. Hey, yo! Sass, du hoppade i luften. Hon bara slår där och blir så himla förbannad. Jag gillar hur allting bara visar alert. Jaha, jag måste tyvärr gå och äta. Jag är fortfarande ett barn, så ja. Hej då!